För mig känns det naturligt att livet har en mening och att det finns en avsikt med någonting som är komplext. Om du går i skogen och hittar ett armbandsur liggandes där, så tänker ju inte du att den har uppstått slumpartat och utan en avsikt genom att det genom årtusenden har pressats fram metall ur någon klippa eller sand har smältit i glas och sen har det ramlat ihop bara. Utan för att någon har tappat den, någon har konstruerat den. Du tänker inte ens att en grep som står vid sidan av vägen har uppstått så genom årtusenden, utan för att någon har ställt den där. Det är nämligen så att någonting som är komplext och skapat har ett ursprung. Och sanningen är att på grund av att den har ett ursprung kan den ha en mening. Jag har ibland varit på vernissage och då brukar jag berätta mina finaste konstord jag kan. Typ att det här var expressionistiskt eller något sånt. Tänk att du står där och tittar på en vägg fullt med färger och drar dina finaste lines. Och så går en vaktmästare förbi och säger, jag tappade lite färgburkar här förut. Men om ni går bort i korridoren så kommer ni hitta till vernissagen. Kanske att det känns lite pinsamt då när man har stått och tolkat konstnären. Det är nämligen så att om det inte finns en skapare eller en konstnär så finns det inte heller en djupaste avsikt eller mening. Tänk om du inte behöver uppfinna meningen med ditt liv. Tänk om du inte behöver producera en avsikt för att skapa meningsfullhet till dina dagar. Och tänk om det som verkar meningsfullt faktiskt också är det. För att Gud är en konstnär och en skapare av dig. Och i relationen med honom finns det förutsättning att hitta meningen med livet. Till och med när vår egen inspiration och kreativitet tar slut. Gud har tänkt dig, har en avsikt med dig. Och jag tror att det är relationen till Gud. Det är det som är meningen. Och genom det så ges det meningsfullhet åt alla våra andra dagar också. I Bibeln säger Gud så här. Att jag vet vilka planer jag har för er. Goda planer, inte onda. För att ge er en framtid och ett hopp. På Ulrikas konfirmation efter 4 veckor så sitter vi i det lilla kapellet. Det är oerhört rörande. Och jag är, som man blir ofta som journalist, ganska cynisk och hårdhudad. Men det här var gripande att se vår dotter och de andra ungdomarna. Hur lyckliga de var och hela situationen. Så att jag var väldigt uppmjukad i hjärtat. Och så tar ungdomarna emot nattvarden och sen säger prästen, nu är ni alla välkomna fram. Och för mig är det som att alla anhöriga reser sig, utom någon i vår familj. Och jag tänker liksom att nu blir Ulrika ledsen. För hon satt ju och tittade efter oss förstås. Så nästan på dagen, 32 år efter min egen konfirmation, så reser jag mig för att gå fram och ta emot nattvarden. Och det som håller mig uppe, det är ju tanken, det här är för Ulles skull. Vad säger din man? Min man blev ju alldeles förskräckt när jag reste mig, så han väste. Men vad gör du? Ja, det är för Ulrikas skull, förstår du väl. Det finns gränser, väste han tillbaka. För det här tänkte inte han ställa upp på. Och det här går ju långsamt fram och man står i den där kön och man känner sig jättedum. Och det kom liksom över mig att den här situationen från min egen konfirmation 32 år tidigare. Hur hemskt det hade varit, hur illa jag hade mått. Och jag fick verkligen mala genom huvudet. Jag gör det här för Ulle, det betyder ingenting. Och så är det min tur då, den här pinan ska ta slut och då tar brödet slut. Så prästen går åt sidan för att bryta en brödkaka till. Och på de 20-30 sekunderna så passar Gud på och gör fullständigt klart för mig. Det här är inte för din dotters skull, det här är för din skull. Ja, jag kan inte beskriva det mycket närmare än så. Att plötsligt bara vet jag, det här är för min skull. Gud, alltså, jag tolkar det direkt där. Det är Gud. Och jag blev helt förskräckt. Och sen kom ju nätten och det här var ju mitt i sommaren då. Men min man hade ändå en tjänsteresa utomlands till någon arkivkonferens. Så att jag blev ensam hemma på nätterna. Och då kom ju det här tillbaka. Vad var det för någonting? Och jag gjorde allt
som jag överhuvudtaget kunde. Liksom, det var ju jag var rörd, jag var sentimental, det var inte jag, jag var inte mig själv. Det här är någon slags 40-års, vad heter det, hur gammal var jag nu då? 50-årskris menar jag. Det kanske är klimakteriet som börjar så här, alltså vad vet jag. Ja, nej, men man försöker med alla argument hålla bort att det här skulle vara Gud. Den fjärde natten, och då hade jag inte sovit mycket på de dygnen, då knäppte jag händerna. Och det hade jag ju inte gjort sedan jag var barn då, på allvar. För att be. Och sa vad till, ber du då? Det var väldigt enkelt. Okej, Gud, du har rätt, jag har haft fel, du finns, förlåt. Och så tänker man, ja men nu blir det ju bra. Det har man ju, jag menar, det har man ju hört talas om, att folk ska bli lyckliga och det ska vara härligt. Och, ja. Och då hamnade jag i det läget som sen då kom att vara några veckor tills jag kom till Sankta Clara. Och när jag hamnade i Clara, en förmiddagsmässa, inte en morgonmässa, en tisdag i slutet av augusti, så får jag ett tilltal från Gud att här är det, här ska du stanna. Och då är det... hur för en som inte har någon som helst koppling till den kyrkan, så kan ju tilltal från Gud kännas väldigt där. Ja, det tyckte jag också tidigare, att så kan det väl inte vara, men så var det. Ja. Alltså det var bara det här förvissningen på något vis. Det är ju liksom inte en röst som du undrar från himlen, det vore ju kul. Och jag brukar skoja och säga att det vore ännu roligare med eldskrift på väggen, särskilt i träkyrkor.